Okej, så att vi fick en inbjudan av våra vänner Nino och Julia att följa med till Halloween på Gröna Lund. Så jag hoppas att ni är taggade på att hänga med här idag. Så vi mötte upp Nino och Julia på tunnelbanan. Jag fick en komplimang för min nya jacka, tack. Och sen så var vi på väg mot Halloween på Gröna Lund för första gången någonsin faktiskt. Men det Nino och Julia inte vet är att vi har förberett en utmaning för dem. Vi kommer alla tvingas göra pinsamma och galna utmaningar under kvällen. Alltså, har du lite extra toalettpapper då? Så nu springer vi för våra liv och tar oss fram till Gröna Lund. Så nu är vi framme framför Gröna Lund. Det är så jävla fett. Alltså. Riktigt fett. Ja, och vi är ju här med Nina och Julia idag. Och hur känner ni? Är ni liksom laddade för den här pressvisningen på Gröna Lund? Sjukt laddad. Jag är alltså, rädd. Hon är svinrädd, jag är svintaggad, ni är rädda för karuseller. Ja, jag tror det blir en bra kombo det här. Det som är lite roligt, det som Nino och Julia inte vet om, det är att vi har förberett ganska läskiga och pinsamma och roliga utmaningar som de ska utsättas för här idag. Så vi har skrivit ut några lappar som vi under kvällen då kommer dra. Vi också, alla vi fyra. Okay. Så kommer det finnas ett utmaningskort liksom. Som alla kommer dra, och det är sjukt pinsamma, konstiga och roliga saker som man ska göra som en utmaning. Är det då? Jag vet ju vilka intervjuer jag har. Så nu går vi in på Gröna Lund! Nu har vi precis kommit in här på Gröna. Vi fick först en liten introduktion och vi fick se deras skräckfilm. Sen fick vi även de här snygga hattarna. Så att nu ska vi bara gå in här och faktiskt se hur det faktiskt ser ut på Halloween. 1, 2, 3. Okej, så nu har vi fått träffa zombies, monster och ja, allt möjligt. Jäkligt bra gjort måste jag säga, det var väldigt kul. De är läskiga och skräms, alltså det var riktigt, riktigt bra faktiskt. På det här fartyget har jag har upplevt så många äventyr på det här fartyget och just nu behöver jag matroser. Men jag tror att det skulle se bra ut när du skalar potatis. För det behöver en som gör det. Nu har jag ett jobb redan faktiskt. Måste dit men det så... Ja, men det som är bra med det här jobbet är att det tar aldrig slut. Går du väl in här kommer du aldrig upp igen. Ja, det är ju inte lockande. Ja, men en fråga, det ser ju lite slitet ut. Kanske. Vet du vad, jag vill inte att ni kommer. Ni får gå härifrån. Nu är det färdigt. Nu räcker det. Ska jag svär bli förolämpad? Säg du som har hål på byxorna! Ja, du ser! Ja, du ser. Du kanske skulle behöva lite av mina skatter här inne så du kunde köpa hela kläder. Ja, nu har det blivit dags för den första aktiviteten och vi ska gå in på spökbåten här! Skeppet! Det här är ett skepp, det är mitt fartyg. Båt, det är någonting litet. Man fick inte säga båt tydligen. Så att vi går in på spökskeppet. Det går bra. Inte.
arbetat. Ja, nej, men det gick bra, men det var ju... Marcus höll ju på att stryka med där ett par gånger, det måste man ju... Ja, så här nu. Får inte överleva. Ja, men kul, har vi gjort det i alla fall. Det var bra. Nu är det dags för första utmaningen, tycker jag. Woohoo! Så att, ska vi tre börja och så kör du nästa? Ja. Vi har förberett lite lappar. Ja, det är klart vi gör det. Ja, absolut. Ja. Och vi kör väl steksans påse. Ja, förloraren möter mig. Ja. Det var en runda. En runda. Winner takes it all. Ja. Vänta, vad skulle vinna, va? Ja. Ja, bra. Okej, en gång till, en gång till. Julia börjar! Julia, du ska börja! Hur känns det? Så att ta ett kort. Jag måste ju känna energi. Ja, exakt. Den känns bra. Gå fram till någon och fråga om personen är singel. Avsluta sen med att du frågar åt en kompis. Alltså, fan, så här går en något nervös men modig Julia fram till den stiliga unga mannen och frågar om han är singel. Han svarar då att han är gift med sitt skepp. Ja, jag frågar egentligen om det är kompis. Men Julia klarade utmaningen, så en applåd till henne. Bra jobbat, Julia. Nu hörni, beger vi oss mot nya äventyr och den berömda kvasten. Nu är det dags för oss. Jag är lite rädd, men jag tror det kommer gå bra. Okay. Vad känner du? Du bryr dig inte alls. Jag tycker det är kul. Ja, det är kul. Känner du vad det drog på? Ja, det är nog. Vilka där då? Vart då? Hej, hej. Yeah! Men gud! Kan du åka så här högt? Men gud! Men gud! Hålla ut! Men gud! Vad högt det är! Men gud! Men gud, det är jättehögt! Ja. Gud! Hur kändes det här, Jana? Alltså, jag är skakig alltså. Alltså, när jag filmade nerifrån, alltså, det lät så högt. Jag bara, nu är det något som var så trasigt eller vad är det som händer? Men alltså, jag hade så fel. Jag bara, den här är mysig och lugn. Det var inte det alls. Man är aldrig säker. Det är grejer överallt. När man minst anar. Ja, man går inte säkert här på Gröna Lund. I alla fall inte på Halloween. Men nu, efter kvasten, så behövde jag lite nedvarvning. Men det blev det inte mycket av, kan jag säga. Utan nu går vi på nästa utmaning och monster. Ja, nu är det ju så här. Vi håller på med våra utmaningar. Och Julia fick ju göra förra. Hur kändes det? Jag är så glad att jag först. Ja, så nu ska vi tre göra stensax på. Så får vi se vem som gör nästa utmaning. För vi ska gå och åka monster nu. Och den här är lite anpassad för det. Ah. Så att, ska vi börja... Alla tre samtidigt. Alla tre samtidigt. Utslagning. Sten, sax, påse. Marcus förlorar. Nej! Okej. Okay. Vad som det gick. Vad det bra. Okej, okay, Marcus tar en lapp. Okej. Okay. Vad händer här? Jag vet inte ens vad det är på lappen. Nej. Åk en karusell och skrik högt. Jag är bajsnödig! Någon som säger det. Ja. Jättebra! Om kameran skakar så är det för att jag är skiträdd just nu. Men vi står ju här nu vid Monster och har gått in. Och ska åka den här. Men jag vet inte, vad känner du? Vad sa du då? Är du rädd? Jag är inte rädd sånt där. Nej. Det är ont i magen eller? Ja, men lite nödig kanske. Marcus ska ju göra sin utmaning under den här också. Så att det blir ju bra. Johanna, en förebild! Jag bara skakar. Jag tror Johanna kommer tillbaka och vinner. Jag kommer vara helt... Jag har typ lite ångest att jag skickar ut henne för detta. Jag också. Johanna, förlåt. Släng en tumme upp för att Johanna åker monster för att tycka om kvasten är läskig. Ja. Det kommer bajsnödig!
för sent. Hon skrek. Så ja, Marcus klarade sin utmaning väldigt, väldigt bra jobbat. Jag överlevde knappt, men Nin och Julia åkte helt utan problem. Mer om det kan ni se på deras YouTube-kanal Nin och Julia, så spana in det. Men nu hörni, är det väl ändå dags för fler spökhus. Det är ju därför vi är här. Så håll i er, för nu hörni, nu blir det läskigt. Ja, vi kommer ut, så nu tar vi nästa. Riktigt gäng med jävla spån här alltså. Riktigt gäng. Så roligt. Nino gick in på spökarna. De blev ändå lite chockade. Lika chockade som han. De är lika rädda för dig. Men kul! Alltså det här huset var ju lite drag i. Ja, det var bra. Alltså, här måste man gå. Ja, verkligen. Alltså det var bra slösveri här. Ja. Jäkligt kul. Alltså vi är supernöjda. Riktigt nöjda. Ja, kul. Tagit en liten härlig matpaus här nu och värmt oss lite. Ja, äntligen kan jag röra på mig. Och nu är det så, det är bara du och jag kvar. Ja. Ja, för Marcus har ju klarat din utmaning och Julia har klarat sin. Så vi tänkte det liksom. vi tänkte det nu att det har gått så fort allting, så vi har inte hunnit med. Det här blir det sista vi gör av de här challenge-utmaningarna. Så det betyder att en av oss kommer att klara sig. Ja, är du nervös? Jag kommer vinna. Okej. Okay. Ja, men nu kommer du göra det bara för att du är så jävla självsäker. Sten, sax, påse. Jag vann. Den klarar sig. Okej, du har valt lapp igen. Okej, vad står det på den? Ring en YouTuber och fråga om du kan få låna lite toapapper. Frågan är, vem ringer du? Jag tror att jag testar med Malin faktiskt. Malin. Får man med mycket grejer då? Stackars Malin. Men jag ringer och säger så här: hej du, det är kris. Malin, YouTube. Då tycker jag att du får direkt ringa en annan YouTuber faktiskt. Ja, 100%. Viktor Klemming. Andreas, kom av. Ja, Arkombe eller Viktor Klemming? Klemming bor väl i Stockholm. Jag tar Klemming. Ska jag då prata om något annat först? Ja, liksom något som du skulle säga till honom i vanliga fall. Jag har glömt mina byxor där, så han har mina byxor. Varför har du glömt dina byxor där? Ja, varför har du glömt dina byxor där? Han brukar också vara dålig på att svara. Det ska ni veta hörni, att YouTubers är omöjliga att få tag på alltså. Men frågan är, vem går nästa samtal till då? Ja, alltså Andreas är ju rolig. Ja, vi provar att komma då. Ja, vi är på väg ner till Malmö. Du tänkte bara höra, har du lite extra som är så? Då får jag lägga upp det så. Okej, nu jävlar. Det krisar i bilen. Nej men hello! Hej, hur är läget? Det är fint själv då. Ja, men det är bra. Vi har ju varit på Halloween på Gröna Lund idag. Ja, jag vet. Vi ska hitta på lov. Ja, jag vet. Det är så roligt. Du, men vi sitter faktiskt i bilen på väg ner till Malmö. Ska ni till Malmö? Ja, vi är jävligt sent alltså. Men du har krisat lite med en grej. Jag tänkte bara höra, alltså, har du lite extra toalettpapper att låna ut? Om vi har extra toalettpapper att låna ut? Ja. Vadå? Vadå,
alltså jag var jätteduktig. Okej. Hon ställer en enkel fråga, har du extra toalettpapper att låna ut? Ja, jättesnällt. Jag kunde inte hålla mig, men jag tyckte jag gjorde det ganska bra. Du gjorde det bra. Nej, jag skojar bara. Men du var ju ganska snäll. Men det är bra, då vet jag att jag kan ringa dig när du är i nöd. Ja, absolut. Och ni andra som ser här, ni vet också, ni kan också ringa Andreas när ni är i nöd. Ja, på telefonnummer 07. Vill du hälsa någonting till tittarna? Tjena, tjena! Ja, det är så klart. Ja. Ruttad, ja. Men du, vi ser fram emot era nya video. Squid Game. Hälsa familjen. Ja, vi hörs. Hälsa. Ja, ni kommer ju snart. Ja. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Hej då, hej. Ja, det är så trevligt jämt. Ja, det gick ganska bra. Jag kunde ha försökt hålla mig lite. Men när han, ja, det gick fort. När han upprepade frågan blev det ju svårt. Vad vill du låna toalettpappa? Viktor ringde ju upp och Malin smsade. Nu skriver jag kris, snabbfråga. Ringer upp nu då. Hej, hej. Sorry, jag stör. Ring för det. Ja, du, alltså det är lite kris här. Jag, ja, har ni toapapper? Vi har toapapper, ja det har vi. Ja, skulle du kunna komma över en liten rulle? Var? Ja, det är kris här. Har ni inget toalettpapper? Nej. Va? Jag bara skojar. Jag kan inte hålla sig. Nej, ja, men som ni vet så kan inte jag hålla mig för skratt. Det vet ni om ni har sett våra sketcher eller vår serie Tinder-dejterna. Så är det. Men Thomas och Malin ville passa på att hälsa några sista ord här. Det ser jag om ni inte redan gjort det på riktigt. Bästa. Det är dags säsong 3. Oj, oj, oj. Han lägger den. Ja, men det är bra. Puss på er, vi hörs sen. Ja, hörni, nu är det dags för sista aktiviteten här idag. Ja. Ja, vad är det? Zombie zone. Zombie zone. Ja. Okej, ja, det ser ganska läskigt ut. Nej, men vi går väl in. Vad kul. Ja! Roligt, ja. Är ni någonting eller? Nej, det är skit. Åh, shit alltså. Vad tyckte du om den här? Nej, men Zombie Zone var skitbra. Den var liksom, det var bra skådespeleri, alltså det var häftigt gjort. Alltså den ja, det var så mörkt och rökigt så man såg ingenting. Nej, det var bra känsla i den. Gå den. Kör ja, vi. Oh my god, han lämnade sin stav! Oh, men... Alltså jag kan lätt flyga på den här! Fast... Det gick inte jättebra sist. Alltså, helt sinnes. Alltså det var riktigt bra. Jag fattar inte vad Johanna stack iväg. Nej, hon for. Brukar du göra så eller? Ibland när hon får feeling liksom. Ah. Vi ses nästa tid. Bam! Ett, två, tre. Du hoppar ju fel! Du får hoppa upp och till. Nej, jag...